Jo, välkomna till ännu ett avsnitt. Vi är och utforskar den här grottan som ni kanske minns från förra avsnittet. Det här är ett stort hål. Det var ett stort hål, det är värsta grottan här under. Jag blir sugen. Och här är ett hål uppåt till dagsljus, nämligen. Jaha. Du har ju som förkärlek för dagsljus, du Rick. Ja, jag älskar fotoner. Ja, men fotoner kommer ju även i kvällsljuset. Ja. Även om det inte är i samma mängd. Nej, de är ju mer skygga mot mörker, så att säga. Ligger i deras natur. Ja, lite grann. Och så är det med det. Nej! Jo, men Fliskman kommer jag att puttas. Jaha. Sluta puttas, Fliskman! Putta mig inte ansikte. Jag vart det ifrån? Det lät som något. Jag vet inte, jag har framme att det är någon kompis från Västerås, inte du Rickard, men en annan kompis som uttryckte sig på det sättet. Putta we gotta jump! Man puttar mig inte i ansiktet. Ja, jag får väl bygga en handikapptrappa här åt er två. Ursäkta. En konst. Ja, jag vill gärna ha fuck you-tavlan. Det får du blipa om du inte får lägga ut det här avsnittet. Vadå? Fuck you-tavlan? Ja. Jaha, men vad var det i det som var tvivelaktigt? Ja, jag vet inte. Stjärna på. Jaha, svordom. Ja, du får lägga in sån här typ R. En ljudsampling över så att ja, precis. Helvete, eller jag orkar fan inte. What the bleepy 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 bleep bleepy bleep. Hålla på och redigera ljudet på den nivån alltså. Ja. Går det inte att göra med ett skript så ska man inte göra. Nej, kan du inte ha en sån här röstigenkänning? Allt jag säger bara bleepas. Det är ju ett riktigt jäkla system där, Johan. Ja, systemet. Ja, vi är nere i katakomberna. Jag håller mig gärna på marknivå. Ja, det känns lite som att Rickard har gått förlorad. Ja, men jag har förlorat mig i kolträsket. Jag hittar hur mycket som helst nu. Ja, just cold. To say, I thought charcoal. Eller som du säger, I just charcoal. Charcoal. Ja, jag visas ju. Charcoal. Ja, charcoal. Det låter mycket häftigare. Coil, ja. Och prenumeranter. Prenumerant. Det var ju hela friden. Choklad. Det är ju Friskmans favorit. Choklad. Choklad. Tyckte jag hörde en sån beflåsa mig i nacken. Men det... Nu ser jag båda era namn. Ni är ju nära. Vart är du då? Ja, jag har gått upp en gång. Jag har hittat gått guld. Upp jag hittar guld. Jag hittar... Vart då? De tar allt mitt guld. Ja. Så jag gick ju förlorad i ett hål. Jaha, där. Gick du ner? Jag gick ner. Jag gick ner, hit ner. Som en liten berg-och-dalbana. Ja, där är någon slags... nej. Eller? Vad är det, Johan? Jag blir ängslig. Oj, herregud. Det var någon som pangade mig. Oj, det är någon som är här. Ja, det är väl jag det. Ja, det är det. Fan. Hör du, kom ner här. Ja, här är jag. Du är som en mullvad, Johan. Alltså, jag tycker att... Jag vet aldrig vart du har dig. Nej. Men jag tycker att de borde ta bort det här med namnen ovanför spelarna. Eller att det ska vara valfritt, liksom, på något sätt. Mm, så man inte kan cheata fram. Ja. Du som har stoppat en chest där. Ja, nej, den stod där redan från början. Det låg två stackar med kol i. Eller stackar och stackar. Det var typ bra. Sammanlagt 10 kol kanske. Här kan vi... Det är sprängt, stupig. Åh, jag hittade diamant igen. Åh, lilla dig. Ja, du har inte järnverktyg eller? Jo då, jag ska ordna det. Du behöver inte komma hit. Never mind. Det kostar så mycket att nyttja dina tjänster.
Då går vi en tre diamant. Ja, vi delar ju 50-50 när jag ska utföra ditt arbete. Vet. Ja, nu börjar mitt inventarie bli fullt, så nu får du snart pausa på vår diskussion igen. Ja, jag har dessvärre inte någonting att fylla. Alltså mitt inventarie är fullt också. Oj. Mm. Ja, så då är det legitimt för mig att ha fullt inventarie. Nej, ja, men alltså jag tycker det är lite tvivelaktigt att du, till exempel här har inksack, det behöver jag inte. Nej, inte jag heller i och för sig. Då slänger jag min också då. Gunpowder, det är väl ingenting jag kommer att använda heller. Enderpearl. Du, jag läste att Enderpearl eller läste jag kollade på Captain Sparkles. Och då sa han att Enderpearl har en funktion att man ökar räckvidden utav typ attacker och sånt. Jaha, för du fick den av mig. Varsågod. Fick jag. Tack, tack. Och då ska man äta den eller ska man bara gå och bära på den? Bara man håller i den. Jaha. Så jag vet inte om man måste hålla i och att man slår med Enderpearl eller om det bara funkar med hur som helst. Liksom. Ja, men varsågod så mycket, vännen. Tack, tack. Nu ska jag utvinna lite ädelmetall, höll jag på att säga. Vad är diamant? Det är inte en metall. Sten. Ädelsten, ja. Ja, det är ju kol som är komprimerat. Ja. Kommer ju fram till igår. Exakt. Komprimerat har vi inte sagt. Jo då. Nej, det är strukturerat framförallt. Det är väl det som är... Ja, i en väldigt kompakt form. Ja. Stålmannen, han kan faktiskt göra diamant. Jag har sett på film. Ja. Klämma ja, med händerna. Ja. Ja, visst. Gör han det? Ja, fast det är ju som Clark Kent. Tror jag, för mig. Ja, men blir han mindre stålmannen för att han har brillorna på sig? Ja. Speciellt när det gäller igenkänningsfaktor. För det är ingen som... Det är bara typ alla som kollar på filmerna som känner igen, ser skillnad, men... Ingen i filmen. Alltså, det är jävla mysterium. Jag vet ju, folk tyckte det var... Alltså de här nya Batman-filmerna tyckte ju folk var skitfånigt att Christian Bale förställde rösten ganska mycket. Mm. Men alltså... Jag tycker nog att det är liksom... bättre, befogat. Ja, för att inte kännas igen. Ja. Jo, alltså den biten kan jag ju förstå, men sen typ... att han kanske inte gör det så bra, det är en helt annan fel. Nej, precis, alltså han låter ju som en typ rasslig valross liksom. Ja. Man bara, ja. Vad rädd jag blev. Det är ett nytt monster. Alltså, Christian Bale skulle ju kunna liksom köra rösten för Endermans. Det skulle ju vara lyckat koncept. Mm. Vi bara sampla Batman. Så har vi det. Ja, nu hittar han uppåt skrotta, tänkte jag säga. Nej, men här går det neråt. Det var en creepy kill. Men alltså, jag gillar inte de här creepersna. Det är lite respawn. Huvudsaken. Du sprängdes. Jag dog. Hej då, sa du. Ja. Jag kommer ju inte hitta tillbaka dit. Nej, och det var ingen som hade koll på dig. Jo, jag var bakom. Ja, men bygg en kista och ta hans grejer och släng in i den. Mm. Ja, det vore jätteschysst. Oj, nu kommer det säkert fler monster. Ja, men jag kan ju söka upp dig då. Det verkar ju som att det behövs hjälp. Jag tror jag sprang åt helt fel håll. Vart är... Det är ju som vanligt, Johan. Ja, klantatet. Du är så klantig. Nej, jag är ju en jävla klantars. Det är vad du är. Exakt. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Ja, men då får jag ju bygga en liten workbench här. Och sen... Ja, vi ser. Var det finns man? Ja, det låg en kyckling här. Och fyra kokt smutbit. Där ser jag ditt namn i alla fall. Ser du mitt namn? Eller är det Friskman? Nej, vad friske man. Har du inte kommit längre så här, tänkte jag. Jaha, det var ju en jäkla massa grejer här. Nu ska vi se om jag hittar tillbaka. Vi tar och börjar med att springa. Ja, nu ser jag valpskott. Okay, ja. Men inte frisk man. Dog du eller? Nej. Vart är du och
Jag ser ditt namn. Du är på väg neråt va? Nej, rakt samma level. Men jag verkar vara ungefär i din nivå, eller? Ja, möjligt. Men här var det nej, du är lägre än rent mentalt, nej. Nej, precis. Och nu hittar jag en kista. Ja, men det är inte den. Nej, men jag tar den. Men jävlar som skjuter på mig nu, eller? Aj! Fan, det som skjuter på mig. Ja, det är nog ingen av oss. Alltså jag ser ju något namn. Jag tror det kan vara Derel. Här var det en nedgång. Ja, men nu är jag rakt ovanför någon nästa. Ja, det är mig. Ja, det är jag. Då ska vi se hur man kommer upp här då. Hade jag bara ett verktyg så skulle man ju kunna hugga sig bort liksom. Eller hugga sig rakt igenom. Skära. Mm. Genom diverse vägar. Ska vi se, är det ett vattenfall där du är friskman? Ja. Nu ser jag friskman. Har du plockat upp mina grejer? Nej, inte alla. Mitt inventar har varit lite fullt. Vet du. Ja, men du skulle ju lägga dem i kistan. Ja, jo men. Ja, men jo men. Fan, jag har hittat en friskman för dig. Ja, men jo men. Ja, men jo, men liksom. Ja, bättre än alla ihop. Ja, det måste vara. Alltså, är det någonting som jag bara ställer mig väldigt frågande till? Det är liksom folk som bara, åh fan, du är bäst på Minecraft. Man bara, va? Är det någon tävling att vara bra i Minecraft? Ja. Ja, tydligen. Jag skulle säga, vad hade du för grejer då? Du hade... Fan, jag bara tycker att jag är en så average player liksom. Okej, okay, nu ska vi mina lite grann. Nu ska vi göra du, där, lite liksom. Pilar hade du säkert hade du, med? Du är ju rätt modest i ditt spelande. Ja, jag är ju det. Ska vi se om jag kommer upp i vattenfallet sver här. Men det låter som att det är en spindelspån här någonstans. Jävlar upp lums här. Hej tön. Det är jag som håller på. Har du lagt ur alltihopa? Nej. Ja, men alltså, jag vet inte exakt vilka grejer det var som var dina. Kol hade jag ju. Det skulle jag gärna vilja ha. Men det skulle jag behöva. Så att... ja. Flint var nog ditt också. Ja, det var det säkert. Men det kan du behålla om du vill. Diamond pickaxe. Ja, det var ju... Mat. Ja, men det har jag fått. Det hade jag. Kol. Här var det jäkla mycket kol i alla fall. Är det någon som ser mig? Hallå? Ja, ska vi hacka? Hacka kedja. Nu kommer jag bakom worken. Ah! Ja, du tog den vägen. Det här gjorde jag, ja. Ja, jag tog den vägen rakt in. Äntligen, ja, Susanne. Kan hugga bort det. Together again. Yes. Yay! Ett last. Men vad var det jag tänkte? Jo, jag tänkte så här. Oh, här var det ju ett smörkt litet parti. Det vi skulle behöva göra nu, det är ju dra levande till vårt hus och lämna grejerna. Tycker, det är bara en tanke. Eller så men, gör vi en fästning här kanske och tummer ur. Ska vi inte bygga något fint litet stuga då? Någonstans. Vi kommer upp. Och i och för sig, vi kan ju... Om vi kommer upp. Ja, men vi kan ju bara gräva oss upp. Valpskott. Så där, nu har jag en full järnrustning. Ja, fint. Nu är det är din bästa. Ska jag vara ljussättare åt dig? Om du gör en väg upp så gör vi en fästning där. Ska vi göra en väg upp bara? Ja. Där är en pipbollskrig. Han är min. Ja, du har ju rustning så du kan ju igen på tafsa. Ja, men han ger sig på. Du ja, har en... Var... Bakom. Ah, då. Ja, det är en zombie-kille. Nej. Åh, du har en pil i ryggen. Det är fan coolt att de sätter sig fast. Ja. Men planen var alltså att vi skulle leta oss uppåt, eller? Ja, eller jag alltså, gräva det. En väg innan vi liksom dör. Så, jaha, ja. Ni är på väg att dö. Men jag har mat åt. Om nej, ni... jag är inte på dö, men... Vi har ju ändå plockat på oss ganska mycket. Vi har vi nästan fullt inventar allihopa. Eller? Ja, men då tar jag och börjar gräva en gång upp här då. Ja, med diamond pickaxen. Gör det du, din skrytmåns. Ja, men vi följer väl efter och sätter ljuset. Som de ta med den här jäkla workbenchen då. Ja, ta med allting där om du får med det.
Vad tror du, vilken uppgång tog du då? Gick du upp i där monstren kom? Ja, det var lite mörkt där. Så att jag... Ja, precis. Där satt du. Jag ska se. Men jag hittade iron på vägen, så att jag håller på att mina lite. Vart tog ni vägen nu då? Ska vi se. Ja, där. Tudilu, här. Andra hållet. Där. Sen upp här då. Här var ju lite järn. Ja, hur var det med belyst? Aj! Aj, jävla spindeljävel alltså. Jag kommer att rädda dig. Ah, fan. Så, ta de där bollarna. Här. Så, tog jag. Jo, du, jag ska göra lite facklor. Jag fick slut. Vad är det för nytt koncept förresten? De här gröna... Bollarna? Ja, eller den här... Ja, det är XP... Ja, det är inte... Det gälls inte än. Än, nej. Nej. Det är bara någonting som har orsakat lag. Här är ju en... Eller är det... Ja, det är en ravin här. Mm-hmm. Fan också, den vill man ju undersöka. Men om vi... OCD Johan. Ja. Mm. Ja, men vi måste hitta oss upp. Men ja, du, ska du verkligen leta i såna där grottgångar? Hittar vi ner då? Ja, men vi får snygga till på vägen. Gör det lätt igenkännligt. Men här, vi lär ju vara uppe vid ytan snart. Mm. Men jag undrar om de inte har gjort hela alltihopa liksom mindre repetitivt. Nej, men djupt. Djupet. Hur är det? Nu ska vi se. Spade hade jag. Yes. Nu har vi i alla fall kommit upp till ytan idag ut också. Vad skönt. Trevligt. Fattas bara att det ramlar ner en creeper och exploderar. Så att håll er undan en stund för att jag överlever en sån smäll. Det gör inte ni. Stålmannen. Det är jag som har glasögonen. Och det är jag som har rustat på stål. Och det är jag som har capen. Ja, så... Sådär. We need to be together. Ska vi ta och bygga någon typ av fundament här så vi vet att här är en bra ställe att gå ner. Oj, jaha, du tänkte göra en 3 meters. Nej, jag tänkte en 3 meters. Vad bra, fan det. Ja, ska vi bygga någon liten stuga liksom eller något? Ja, jag tycker det. Och då bygga en stuga här? Ja, varför inte? Men här är väl ganska vackert, ja, här vid sjön. Ska vi göra det på en ö kanske? Nej, jo. Ja, det kanske är trevligt. Bosätta en ö. Mm. Bygg på det där du, Johan, så bosätter vi en ö. Vi har ju en ö här framför över. Ja! Ja! Jag är inte säker på att jag... Jaha. Ja. Vars. Ja. Mm. Show me the way. Jävlar. Alltså man kan sätta block på facklor. Aj då. Var den här lilla eller? Ja, den kan väl bygga ut lite. Ja, det går ju. Vid behov. Modifiera. Då rensar vi lite här då. Ja. Har du hyxa eller ska jag ha verktyg? Då ut, vet du det? Du har adopterat mitt uttal av yxa. Ja, så taget. Ja. Men typ ja, jag skulle det, behöva det börjar bli lite mörkt. Ja, det är väldigt dags att bygga ett hus här. Jag har just insett att jag har byggt en hare här utav. Jag tror jag gör så här att jag ställer en workbench här. Mm, gör det. Jag tror att jag tänker sätta upp lite facklor. Ja, det är bra. Så börjar jag bygga på the cobble hare. Rabbit. Men vart tog ni vägen? Ni hade en... Där är ni. En ö framöver. Där har vi. Men hur länge har det här avsnittet hållit på nu då? Ja, det är nog färdigt. Du, kan vi flytta på den där? Bara in ett snäpp så att jag kan göra. Det var inte meningen. Det bara råkar bli så. Bara blev så. Jag rundar av avsnittet just nu så syns vi i nästa avsnitt. Häng kvar, tänkte jag säga, men... Är det någon som har kobbel? Syns om några dagar igen. Ja, jag har kobbel. Hej då! Give me some kobbel.